Hallå där. Välkommen till Aktieanalytiken. Nu börjar det återigen bli så här spännande för undertecknad. Det vill säga hur det framtida livet för undertecknad ska se ut. Pengarna tryter. Nej, så illa är det kanske inte riktigt ännu, men det ser inte så bra ut. Portföljen har backat en hel del under veckan. Den ligger minus 24% sedan årsskiftet. Det innebär att det finns inte så mycket pengar kvar. Totalt sett så ligger jag fortfarande och skvalpar strax över miljonen, men det är väl bara en tidsfråga innan inte det är ett faktum längre. Mitt dilemma är ju naturligtvis tiden. Jag har ont om tid. Ja, alltså inte på grund av min ålder. Det kanske jag har också. Kan ju tuppa av när som helst. Men det var inte så jag syftade på. Utan tiden i förhållande till... Alltså jag befinner mig ju i en arbetsfri tillvaro. Eller en inkomstfri, kan man också säga. Tillvaro sen 3 år tillbaka i tiden. Nästan. Sen juni 2021. Och det har ju funkat bra. Det är ju jättetrevligt. Bästa tiden i mitt liv. Frågan är bara om den kommer fortsätta eller inte. Det är ju det som är frågan. För att den ska fortsätta så måste jag ju naturligtvis ha pengar kvar att använda till att köpa aktier. Och visst, en dryg miljon kan man väl tycka är mycket pengar, men det är det inte. Jag har utgifter på cirka en halv miljon om året. Det är inte så svårt att förstå att läget är lite halvpressat. Så är det ju. Aktierna måste helt enkelt stiga i värde, annars så är ju den här arbetsfria tillvaron snart till ända. Och jag kan ju inte, jag vill förtydliga det om det på något sätt är otydligt. Jag kan inte ta det lugnt och placera tryggt och säkert och sådär. För då kan jag lika gärna ge upp på en gång. Det funkar liksom inte. Jag har alldeles för lite pengar till det. Jag kan liksom inte leva av utdelningar eller något sånt där. Soffliga investerare, tjosan. Utan nej, jag måste investera oerhört aggressivt för att överhuvudtaget ha en chans att kunna fortsätta min arbetsfria tillvaro. Och nu kanske du tänker, men vad fan sitter du och tjatar om din arbetsfria tillvaro? Jag skiter väl fullständigt i den. Ja, det kanske du gör. Den har ju en koppling till det här. De här videorna som jag håller på att göra. Och är det så att du uppskattar mina videos, vilket du troligtvis gör eftersom du tittar på dem. Så det är ju där liksom det klämmer. En icke arbetsfri tillvaro för mig, det vill säga en arbetstillvaro. Usch, där höjdes pulsen igen. Stressfaktorn blir brutal. Ve och fasa om man skulle behöva jobba. Då vet inte jag hur det blir med mina YouTube-kanaler. Och det är ju de jag brinner för. Det är ju det som är min passion här i livet. Utöver aktier då, alltså att hålla på med mina YouTube-kanaler. Och det kommer ju definitivt inte jag kunna göra på samma sätt om jag ska börja jobba. Och det är ju där som det liksom, det är den stressen jag har, alltså. Att inte kunna göra det som jag helst vill göra i livet. Det är ju en tråkig situation. Framförallt när jag nu då gör det. Att behöva gå ifrån det skulle inte vara bra. För min mentala hälsa. Och då vet jag inte riktigt hur det blir nämligen. Det är just det som är liksom lite bedrövligt. Skulle jag börja jobba så självklart kommer det ta både tid och framförallt energi från mig. Och jag vill ju kunna hålla på i en väldigt fri tillvaro med mina YouTube-kanaler för att kunna göra videos helt och hållet baserat på inspiration. För det är så jag gör mina videos. Jag sitter inte och planerar att göra en video då och sådär, utan jag gör videos på inspiration. Förutom i och för sig just den videon, för denna gör jag ju återkommande varje helg.
min veckoavstämningsvideo. Men alla andra videos gör jag helt och hållet på inspiration. Och inspirationen kommer definitivt att påverkas åt det negativa hållet om jag ska börja jobba. Risken är, jag vet inte, men risken är att jag tröttnar helt och hållet och bara lägger ner allting. Och det vore väldigt tråkigt eftersom jag nu har lagt ner massa tid på detta och byggt upp så att säga, det är många tittare här på framförallt denna kanalen. Och det vore ju tråkigt att bara liksom slänga allting i diket liksom. Samtidigt så är inte jag en person som vill sitta och göra en video i veckan som många av mina kollegor till YouTubers världen över håller på med. Men det är inte så jag gör mina videos. Jag gör dem på inspiration, inte på planering. Så risken är att jag tröttnar då eftersom hela liksom upplägget skulle rubbas. Och tröttnar jag, då lägger jag ner det. För jag gör ingenting som jag inte vill. Ja, det skulle ju vara att jobba då. Men då, det handlar om att jag i så fall måste. Så hela min YouTube, så att säga, situation baserar sig på att jag har lust. Det är ingenting annat som påverkar min YouTube-situation. Alltså att jag gör videos. Jag gör det enbart för att jag har lust. Och jag gör bara videos när jag har lust för stunden. Och med ett jobb så kommer den lusten för stunden att bli väldigt mycket mindre. Kanske inte alls. Så det är det som är bekymret i min tillvaro. Den här miljonen kan jag fullständigt skita i. Den gör mig varken till eller från. Det är bara ett redskap för att, så att säga, kunna tjäna pengar. Värdet i sig bryr jag mig inte om. Jag har inte någon nytta av en miljon. Den gör bara nytta för att jag ska kunna tjäna mer pengar. Annars gör den ingen nytta. Jag ska inte använda de pengarna till någonting annat än att tjäna pengar. Så att den gör ju en enorm nytta på det sättet alltså. Men den gör ingen nytta. Jag ska inte använda de pengarna till att köpa några grejer. Eller, ja. Nej. Så ur det perspektivet så... Alltså jag bryr mig inte så mycket om själva värdet. Jag bryr mig inte om det är 1 miljon eller 1,2 miljoner eller 800 000. Jag bryr mig inte. Det enda jag bryr mig om det är att det finns pengar kvar, tillräckligt mycket pengar kvar för att kunna fortsätta placera aktier så att det finns en, åtminstone en liten chans att jag ska kunna fortsätta att tjäna tillräckligt med pengar för att kunna fortsätta det här arbetsfria livet och därmed mina YouTube-kanaler som jag trivs väldigt bra med att ha. Så där är läget. Och nu... Det var sämre läge i oktober-november. Då var det nere på 700 000 som lägst. Men det kan snabbt falla dit. Ja, så att det är inte optimalt. Det är det inte. Jag har ju alltså alldeles för lite pengar för att egentligen överhuvudtaget befinna mig i en arbetsfri situation. Men jag gillar ju att jag gillar utmaningar. Jag gillar att göra det som många anser vara omöjligt. Så det tänker jag fortsätta försöka med så länge det finns tillräckligt med pengar kvar att försöka med. Men jag måste som sagt vara aggressiv. För att ska jag ha minsta lilla chans så måste jag alltså tjäna väldigt, väldigt mycket mer pengar än vad index erbjuder. Det går liksom inte att placera brett och utan belåning och sådär. Nej, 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 nej. Då är det kört. Då får jag söka jobb med en gång om jag skulle ge mig in på den banan. Index stiger kanske i genomsnitt med 10% om året. Det skulle ge mig 100 000, jag behöver 500 000. Så att det förstår vem som helst att det skulle inte gå ihop sig. Nej, så det går inte. Jag måste ju ha en avkastning på 50% här på det kapitalet som jag har nu. För att kunna överleva. Alltså på ett år alltså. Viss press kan man väl säga, men jag gillar press, men läget är ändå lite halvt bekymmersamt på det sättet att det inte finns så himla mycket pengar att så att säga investera. Däremot är inte läget lika bekymmersamt vad gäller att placera pengarna. Hade börsen varit högt värderad nu rakt över, det vill säga att jag inte hade sett några köplägen i stort sett överhuvudtaget, då hade jag varit bekymrad på riktigt.
För då hade jag inte sett någon större potential någonstans. Jag hade ju varit tvungen att försöka ändå, men då hade läget varit mer bekymmersamt. Nu finns det som tur är väldigt många aktier som erbjuder en potential. Potential är inte samma sak som att bli så, alltså att aktien stiger. Men att det finns stora möjligheter. Så länge det finns stora möjligheter så finns det hopp. Och aktieanalytiken har hoppet kvar. Men det är klart att aktieanalytiken är inte helt uppe i det blå. Så att jag vet ju också att risken är att det här går åt helvete. Mycket kommer hänga på hur det går för Hexatronic. Aktien alltså. Jag ska göra en mer detaljerad video om Hexatronic där jag pratar om hur jag ser på Hexatronic som bolag och vilka risker och sådär jag ser med Hexatronic. Men jag tänker inte gå in på det särskilt mycket i den här videon. Just nu har jag en portfölj här med 55% Hexatronic. I den här portföljen alltså. Och det kan räcka väldigt långt. Det kan lösa hela situationen för mig. Men det kan också skälpa hela situationen. Det är lite antingen eller. Hexatronic ser som sagt väldigt stor potential i. Inte särskilt mycket risker i. Men den aktien måste stiga. Och den måste stiga under det här året. Den behöver inte stiga så jäkla mycket under 2024. Men den måste stiga en del. För jag måste ju ta ut pengar och leva av. Stiger den inte så måste jag ju sälja aktier och leva av de pengarna. Och då är ju de pengarna borta. Då blir det mindre pengar i Hexatronic. Och stiger aktien sen så tjänar jag inte lika mycket. Det blir så att säga ingen bra situation. Så tiden talar emot mig. Jag är väldigt övertygad om att Hexatronic kommer bli en jättebra placering. Jag är inte säker, men jag är övertygad. Men det är tiden alltså som är emot mig. Och det är ju ingenting nytt alltså. Jag har haft tiden emot mig ganska länge. Det är ju det som gör det så spännande. Men som sagt, det är, det kan inte sjunka hur mycket som helst till. För att då blir beloppet helt enkelt som jag har tillgängligt att satsa i aktier för litet. Och då äts det ju dessutom upp fortare. Det blir en större bit av kakan som jag måste ta hela tiden för att kunna överleva. Så att det är en spännande situation som råder. Och i och med att det påverkar YouTube-kanalerna hur min arbetssituation ser ut. Det är därför som jag tar upp det här eftersom detta är ju just min YouTube-kanal. Jag sitter och gör en video till. Så det är mycket som står på spel kan man säga. Nåväl, nu är det ju så att jag tjänar ju en del pengar på min YouTube-kanal också. Och det är ju bra det. För att det underlättar ju. Varje krona jag tjänar på min YouTube-kanal ökar chansen för mig att överleva. Eftersom det innebär att jag varje krona jag tjänar på YouTube-kanalen är en krona mindre jag behöver ta från aktieportföljen. Så det säger sig självt att ju mer jag tjänar på YouTube-kanalen desto bättre förutsättningar har jag att kunna fortsätta mitt arbetsfria liv och därmed kunna fortsätta med de här YouTube-kanalerna som jag nu håller på med. Men det är en knepig situation här. Liksom jag har byggt upp hela min tillvaro här på att göra YouTube-videos och så helt plötsligt så skulle det kunna raseras väldigt fort. Och bara liksom helt och hållet, ja i värsta fallet jag tappar lusten för hela grejen på grund av att jag inte har den tiden, den energin för det som jag nu har. Det är en rätt knepig situation att vara i faktiskt. Och det kan gå oerhört fort. I och med att jag måste, som jag beskrev tidigare, investera aggressivt så innebär det också att risken ökar. Belåning ökar naturligtvis risken. Det ökar ju möjligheterna och jag måste ha möjligheterna. Men det ökar också riskerna så att det kan gå ganska fort utför. Men det är ju en risk jag är beredd att ta för att annars är det ju bara till att ge upp. Och det är ju inte intressant, det är inte det jag vill. Det jag vill är ju att fortsätta med den här tillvaron.
Och det enda sättet för mig att kunna göra det på, det är att vara aggressiv i mina investeringar. Något annat sätt finns inte, helt enkelt inte. Så att liksom lugna ner mig och ta bort belåning och sådär, liksom, då är det kört. Då är det arbetsmarknaden nästa. Normalt sett så brukar jag ta upp här i veckoavstämningsvideon att du kan stötta mig på olika sätt som YouTuber. Precis som man kan stötta vilken YouTuber som helst. Och det tänker jag ta upp i den här videon också. Jag gör det nu. Du kan stötta mig på lite olika sätt. Om du nu känner för att du vill göra det alltså. Detta är bara en ren information. Jag tigger inte om dina pengar, utan det är bara en ren information för dig som undrar hur det går till att stötta en YouTuber. I mitt fall så kan man stötta genom engångsbidrag på vilken video som helst. Det kallas för super thanks. Stort S. Som man trycker på följ instruktionerna. Eller motsvarande under mina livesändningar som jag har på måndagar och torsdagar. Då kallas det för super chat. Samma sak, engångsbidrag. Sen kan du prenumerera på Patreon. Då kan du följa alla mina 6 portföljer i detalj. Beloppen, du ser du alltså hur mycket pengar jag har kvar i detalj varje vecka. Om du är intresserad av att se hur nära det är för mig att det går åt helvete helt enkelt. Så kan du göra det via Patreon. Då får du en uppdatering en gång per vecka hur mycket pengar jag faktiskt har kvar. Och hur mycket belåning jag använder och hela den här biten. Söker du på aktieanalytiken på Patreon så hittar du det. Sen kan du, det kostar 100 kronor i månaden ska jag säga. Sen kan du vara medlem på den här kanalen också. Det är också samma sak som Patreon, att man då liksom stöttar månadsvis. Det är lägre belopp från 49 kronor per månad. Du väljer själv vilket. Då får du mer insyn i min privata portfölj och dessutom uppdateringen på välgörenhetskapitalisten varje vecka. Min privata portfölj är ju alltså min breda aktieportfölj. Också kryddad med en belåning, men har en annan strategi än den här huvudportföljen. Alltså många fler aktier. Så det är de sätten. Sen finns det ett sätt till som jag skulle rekommendera dig. Om du nu vill stötta, men samtidigt få ut något mycket av dig själv alltså. Och det är att helt enkelt boka in ett telefonsamtal med mig och sitta och bolla aktiesnack alltså. Bolla aktieidéer fram och tillbaka. Det brukar vara väldigt givande. För de som har gjort det alltså. Och för då stöttar du både kanalen, men samtidigt får du någonting tillbaka själv. Förhoppningsvis. Så det är ju det sättet som jag själv skulle använda mig av om jag hade varit du. Om jag hade då känt för att stötta den här kanalen. Och mer information kring alla de här sakerna hittar du också på min hemsida. Min oerhört enkla hemsida, den fungerar bara som en ren informationssida, bara för att det ska vara lite enkelt att ta till dig de olika grejerna. Och där är länkar också till de olika ställena så att du hittar. Och det är aktieanalytikum.se. Så där kan du gå in och läsa de här olika sätten som du kan följa mig på, stötta mig på och ta del av olika grejer som jag håller på med. Mer information där alltså. Du hittar även mer information i videons beskrivning här nedanför. Det gör jag också just på den här videon som heter alltså veckoavstämningsvideon. Att jag lägger en massa information ner i videons beskrivning. Bland annat hur portföljen ser ut just nu, alltså innehaven. Bland annat då att Hexatronic står för 55% och att BHG står för 19%. Till exempel, och övriga innehav och fördelningen. Och avkastningen i år och tidigare år och sådär kan du ta del av. Och en massa annan information. Så ta en titt i videons beskrivning på den här videon om du är intresserad av den typen av information. Portföljen gjorde vissa ändringar i portföljen här. Clearfield fick jag lämna portföljen. Jag valde att köpa fler Clearfield-aktier i min amerikanska portfölj där jag redan hade Clearfield sedan innan. Därför kunde jag sälja Clearfield från den här portföljen. Det var lite som en renodling att jag ville ha amerikanska aktier enbart i min amerikanska portfölj. Sen plockade jag in Nibe som jag tycker är på en tillräckligt låg nivå för att kunna vara med i portföljen. Medans Intrum fick lämna portföljen. Jag hade inte så mycket kvar i Intrum, men känner en osäkerhet inför Intrum. Har den i min breda aktieportfölj, ökade på innehavet lite grann där istället.
Men den fick lämna den här portföljen. Och det har att göra med att jag vill storsatsa i Hexatronic. Och då vill inte jag ha några aktier som utgör allt för stor kortsiktig risk, om man säger så. Intrum har ju varit på fallrepet senaste tiden och frågan är hur mycket den kan falla. Dessutom har den ett väldigt högt belåningsvärde så den påverkar min portfölj väldigt mycket. Jag måste ju alltså, faller den aktien så måste jag göra andra ändringar i portföljen och det är lite det jag vill bort ifrån alltså. Så därför fick Intrum lämna den här portföljen. Den finns med i min breda aktieportfölj men till ett lägre belopp och där är den ju tillsammans med väldigt många andra aktier så den har inte lika stor påverkan där. Jag tycker Nibe då känns som ett lite säkrare kort i sammanhanget. Men det borde stå att se. Storsatsningen ligger alltså på Hexatronic och det är helt enkelt för att jag tycker att Hexatronic är en oerhört köpvärd aktie som ni vet att jag har tyckt ett bra tag. Även efter den uppgången som har skett under detta året så tycker jag fortfarande är väldigt köpvärd. Och i och med att den har backat tillbaka några kronor så har jag blivit ännu mer intresserad av att köpa den aktien. Den gick ju ända upp till typ 37 kronor eller någonting och sen har den successivt sakta fallit tillbaka och när den gick under 35 kronor då började jag köpa igen. Fylla på ännu fler, nu har den gått nästan hela vägen ner till 30. Så då blev jag väldigt intresserad av att fylla på ännu mer eftersom jag tycker Hexatronic efter deras senaste delårsrapport är en betydligt säkrare investering än vad den var innan. Långsiktigt har jag haft samma syn hela tiden, men på kort sikt så tycker jag att utsikterna har förstärkts mycket. Jag har aldrig varit orolig för Hexatronic som bolag alltså, men nu är det ännu mindre oro än den lilla oron som eventuellt fanns. Däremot kan man aldrig veta hur det blir med aktiemarknaden. Aktiemarknaden går inte att lita på, framförallt inte på kort sikt, så att aktien kan ju mycket väl fortsätta gå neråt. Så det skulle inte vara bra för min situation. Och lite därför som jag pratade om det här inledningsvis. Att går aktien ner så påverkar det mitt belåningsvärde negativt. Och i slutändan så kanske jag behöver sälja Hexatronic-aktier. Och då hamnar jag i en sämre sits helt enkelt. Och en sämre sits innebär lägre chanser för mig att kunna fortsätta det här livet. Så det är en spännande tillvaro, måste jag säga. Samtidigt är jag oerhört glad för att det finns en sån öppning i Hexatronic. För det är ju liksom, det är där hoppet finns. Liksom. Inte enbart i Hexatronic, det finns andra aktier som är intressanta också. BOG är till exempel också ett stort innehav i min portfölj. Och det är intressant med BHG till exempel nu när bostadsmarknaden börjar lossna lite grann och det köps och säljs bostäder större mer igen än tidigare. Det innebär att det är fler som vill renovera när de köper nya bostäder, flyttar alltså till nya bostäder. Och det är det som BHG säljer grejer till, både byggmaterial men också inredning och kök och allt möjligt. Så att det borde gått för BHG tycker jag. Så att det finns ju fler möjligheter än Hexatronic naturligtvis, men Hexatronic eftersom den just nu står för 55% av portföljens värde så utgör den ju naturligtvis en väldigt stor del i min satsning. Och satsning är vad jag måste göra. Jag bryr mig som sagt inte speciellt mycket om hur mycket pengar jag har. Bara jag har tillräckligt för att kunna ha en chans att kunna fortsätta med det här livet. Det är det enda som betyder någonting för mig. Men annars tror jag att Hexatronic antagligen med de här 55% har nått någon typ av tak. Jag tror inte det blir så mycket större andel i portföljen så här. Det kan ju bli fler aktier i Hexatronic, men jag tror inte att andelen av portföljen kommer att bli större än så här. För ska det bli fler aktier i Hexatronic så måste ju nämligen aktierna i portföljen stiga i värde som skapar ytterligare belåningsutrymme och det innebär ju att då blir de andra aktierna en större del av portföljen så att även om jag köper fler aktier i portföljen, Hexatronic alltså, så är det inte säkert att andelen Hexatronic uttryckt i procent alltså blir större än så här. Så jag tror att det är ganska nära någon typ av tak här nu. Sen kan det vara fullt möjligt att jag plockar tillbaka Nobia portföljen. Det återstår att se som jag sagt tidigare efter deras nyemission vad värdet på det bolaget blir. Och då kommer ju den knycka åt sig en del av procent såklart. Vi får se. Vad gäller övriga saker så är det dags för inflationssiffror igen här under kommande veckan. Så det skulle bli intressant att se hur de utvecklar sig.
Nu har jag inte exakt koll på datum. Jag tror att det är svenska inflationen är den 14. Den amerikanska inflationen har jag faktiskt inte riktigt koll på vilket datum det var. Och det har ju att göra med ju mer positivt inflationen utvecklar sig, alltså åt rätt håll, att den fortsätter sjunka, desto mer sannolikt för räntesänkningar och att de kommer fortare om inflationen fortsätter att sjunka fint. Vilket jag tror att den kommer göra. Jag har ju pratat mycket inflation på den här kanalen, särskilt under förra året. Och precis som jag har varit inne på, under över ett års tid så tror jag att inflationen kommer fortsätta sjunka även nu, här i Sverige alltså. I USA så är den lite mer trögrörlig. Den har ju redan kommit ner på en lite lägre nivå där. Nu kommer Sverige komma i fatt i stort sett vad gäller den svenska inflationen. Så vi får väl se vilken riksbank runt, eller vill säga vilken centralbank som sänker räntan först, om det blir Federal Reserve, Fed som man brukar säga i USA, eller om det blir ECB, Europeiska centralbanken, eller om det blir Riksbanken, Svenska banken alltså. Vi får se. Riksbanken får gärna förvåna och gå först, men jag tror inte det blir så, för att Riksbanken ses som ganska mesiga och vill ha både hängslen och livrem och allt möjligt innan de gör någonting. Vilket gör att de ständigt är sena på bollen, som jag pratat om många gånger förut. Men de får gärna överraska mig åt positiva hållet och sänka räntan tidigare än förväntat. Men annars tror jag, som de flesta, att räntan kommer sänkas här någon gång under senvåren eller sommaren. Och sen att den sänks flera gånger efter det. Det är inte så himla viktigt exakt när första räntesänkningen kommer. Det viktiga är mer hur mycket räntesänkningarna till slut blir. Det är mer det som är viktigt. För det sätter ju igång ekonomin. Det uppmuntrar ekonomin åt rätt håll. Och det är ju positivt för börsen. Då har ju börsen redan tagit ut en hel del i förskott som den alltid gör. Men flera räntesänkningar under det här året tror jag ändå skulle vara positivt tillskott, kanske framförallt då till de mindre och medelstora bolagen som än så länge ligger och chippar efter luft på källargolvet. Vi får se. Den som lever får se, och den som har pengar kvar får se. Återstår att se om undertecknad kommer ha några pengar kvar framöver eller inte. Jag kommer hålla dig uppdaterad, åtminstone på ett ungefärligt sätt. Och det är klart att märker du att det inte kommer några videos längre, så vet du att pengarna har tagit slut. Men då får jag väl meddela det på något sätt. Vill ha mer detaljerad info kring alla mina portföljer, så ta del av dem via Patreon. Länk finns alltså på min hemsida. Och det finns information även i videons beskrivning här nedanför. Om du är intresserad av att se när det går åt helvete för mig. Eller när det inte gör det. Vi får se. Jag är ju naturligtvis som alltid full av självförtroende och tror att jag kommer att klara detta. Mot alla odds naturligtvis. Så går hur dåliga oddsen än är, så sviker inte mitt självförtroende. Rätt härligt faktiskt. Nåväl. Återigen, ta en titt i videons beskrivning för ytterligare information här. Om du är intresserad av det. Nu så packar jag ihop för den här gången och önskar dig en trevlig vecka, vad du nu än har för dig, både på börsen och utanför. Och tack för uppmärksamheten, intresset för den här kanalen. Jag ska göra vad jag kan för att den ska fortsätta existera, eftersom jag verkligen älskar att ha den här kanalen. Och mina andra kanaler för den delen. Ta en titt på dem också. Hitta det i videons beskrivning det med. Tack för nu.